Och nu, bandet som ni väntat på, Axmodem och Hårdiskarna! Jag tror min flickvän är en maskin, ja. Det stämmer in på alla plan. Hon sa jag bor långt bort i stan, men jag vet vad som hänt. Hon kommer från en annan värld, min vän. Vet inte om hon åker hem snart igen. Behandlar kärlek som ett litet experiment. Puppe, puppe. Älskar hon mig för den jag är. Vill hon packa ner min hjärna så här. Axmodem och Hårdiskarna! Tack, Tristadsområdet!